I am uncomfortable with being comfortable. I'm trying to do the unthinkable. I'd rather die than be stuck in a cubicle. I'd rather spend my whole life in the studio. Sitter här på The Border på Kungsholmen. Ska käka lite lunch. Lite mexikanskt. Vad har du beställt idag, Viktor? Nachotallrik. Joel, vad står på menyn? Smoky burger. Smoky, trevligt. Vi sitter här med Östman också. Skål. Vad har du beställt? Kulans. Kulans burger. Hampus då? Vad har du beställt idag till lunch? Jonas. Jonas? Jonas. Jävligt. Och Lelle då? Kulans. Kulans. Sådär ja, gubbar. Vad käkar du, Viktor? Nachotallrik. Ser fan rätt smarrigt ut. Mm. Ta en first taste så vi kan reviewa lite. Jag tar lite av allt då. Riktigt bra. Betygsätter då? 4 av 5. 4 av 5? Snyggt. Joel, har du högt dygnen? Nej. Den smälter aldrig. Värnplikten under 2000-talet omorganiserade de här klasserna inför kriget. Därefter förkortades värnplikten och antalet män som gjorde värnplikten minskade. Hur gick det, Joel? Va? Hur gick det? Jättebra. Bra. Vad pratade du om? Värnplikt. Vill du göra värnplikt? Ja. Är vloggen? Det är vloggen. Det är vloggen. Rullar den? Den rullar. Ja. Hej. Japp, då är det där. Torsdagen slut. Och vi klipper över till imorgon, fredag. Tja! Yes, idag är det fredag och nu har vi gjort nationella prov i engelska, skrivdelen. Fan, bra. Nu rullar vi mot lunchen. Så ses vi där. Stäng av kameran. Dagens lunch ser jävligt fint ut. Vad säger vi, Östberg? First test. Var det bra eller? Moj alltså. Vad fan jävlar på? Ja, det var bra. Kul att höra. Johan antog köttgrisen istället. Ska vi köra first test? Shit alltså. Nej. Måste äta kameran inte mer. Bra eller? Det var bra. Shit, vilka jävlar. Shit, Leon. Hey boys, vad tycker du om lunchen då? Alltså det såg nog fan bättre ut än vad det var. Första smaken var bra, men sen gick det åt helvete ganska snabbt. Äcklig jävla currysås också som fan. Ja. Jävla bicka igen. Shit, kan du sätta på dig en tröja eller? Var ligger toaletten? Det var inte som förväntat. Nej, det blev ju sämre än vad vi trodde. Det blev lite mer mackor till lunch. Ja. Nu blir det tillbaks mot våra klassrum. För psykologi. Ja, lektionen blev inställd som sagt, men... Vi är kämpar här i skolan, så vi går till skolan ändå och ja. Jag tänkte sätta oss och skriva klart några frågor som har deadline idag, men ses senare. Hörs! Ja, då sitter vi här och gnuggar på lite psykologifrågor.
Folk, hur går det? Ja, sådär. Jag har inte börjat nu. Hur går det för dig då? Oh shit, picka! Igen! Jävlar! Max, hur går det för dig då? Det går bra, gnida på. Du kör på bra alltså. Oh, ja. Nu har Falk bytt ut mot en idiot och en till idiot kom hit och anslöt. Så nu är vi fem idioter. Idioten. Kul. Yes, där har vi en spelarintroduktion med Hampus Losman. Det är så skönt att se. Nummer 33. Vilken moderklubb har du? Vaxholm. Vem är din celebrity crush? Garanterat Billy. Favoritlag? Det är Dalarnas stolthet, Leksand faktiskt. Mora. Mora. Lång och smal, kort och tjock? Blandning. Sitta på en kuk och äta en paj eller äta en kuk och sitta på en paj? Den är svår, men jag hade nog tagit båda. Alltså. Det är bra. Spelarintroduktion 2. Vad heter du? Max Kristensen. Vad har du för nummer? 35. Moderklubb? SD, nej, Stockholms IF. Eller SD Hockey. Favoritlag? Stockholms stolthet, Djurgårdens IF. Vad gjorde du i natt? Ja, jag sörjde. Okay. Varför sörjde du så att... Ja, för ni Djurgården förlorade i finalen igår tyvärr. String eller hipsters? Jag kör string. Snäckt. Ta bort kanten här sen först. Spelintroduktion... Yes! Då har vi spelintroduktion 3. Vad heter du? Victor Jakobsson. Vad är du för nummer? 9. Vilken är din moderklubb? Täby. Hur lång är du? 1,74 tror jag. Har du någonsin ljugit för dina föräldrar den här månaden? Nej. Har du någonsin konsumerat alkohol? Nej. Har du ljugit på någon av följande frågor? Nej. Följande? Föregående? Fan. Har du ljugit på någon av föregående frågor? Nej. Varför ljuger du för? Jag vet. Nej, okej. Okay. Det är bra. Yes, spelintroduktion 4. Vad heter du? Joel Lundberg. Vilket nummer har du? 3. Vilken är din moderklubb? Täby HC. Ja, har du fått en puss på de närmsta 2 veckorna? Nej. Inte morsan heller? Tror du på kärlek? Även då. Har du någonsin varit kär? Nej. Pepsi eller cola? Cola. Ja, gurka eller tomat? Tomat då. Blå våffla eller flänsost? Ja men blå våffla. Jag är ingen våffla. Sätt dig ner. Eller vänta, du kan ju lika gärna stå. Jag vet inte frågorna. Yes, då har vi spelarintroduktion 5. Vad heter du? Leon Nilsson. Vilket nummer har du? 14. Vad är din moderklubb? Stockan. Vad är Stockan? Stocksunds IF. Sover du helst själv eller med någon? Själv. Har du en hund? Nej, jag har haft en hund. Vad heter den? Hador. Hador. Har du någonsin gått på bio ensam? Nej. Noppo eller clean drink? Noppo. Vilken är den senaste filmen du såg? Endgame. Kan du spoila lite för oss? Don't do it. Don't spoil the endgame. I'm watching you. Don't spoil the endgame. I'm watching you. Jag hatar dig, Leon. Ja, tack så mycket, Leon. Ja, det var allt för fredagen. Nu har vi suttit här och kört lite psykologi i några timmar. Och nu blir det hemgång för mig i alla fall. Jag tror man ska sitta kvar här och gnugga lite till. Ja, kvar och svara på. Ja. Ikväll blir det en jävligt lugn kväll för mig. För jag ska lira CS-turnering imorgon. Så det blir lite pracking för den. Jajamän. Vad händer för dig då? Jag ska vara hemma och förmodligen inte göra ett skit.
Tack. Ja. Vad sa du? Kom ut. Kom, champ. Kom, champ. Kom. Du har plats här. Kom, champ. Kom, champ. Shit, han som inte ville vara med i vloggen. Men jag vill, det måste jag inte ens. Vad ska du göra ikväll, Hampus? Okej, inte med här. Ikväll? Mm. Då ska jag på Studio Chalsmappé. Trevligt. Var det därför du ville vara med, för att få säga det? Exakt. Bara det. Mm. Klappat är klart.